Låtskrivaren Kenneth Gärdestad skrev nästan alla texter till brodern. Ted Gärdestad. Den 3 mars i år gick Kenneth Gärdestad bort efter en lång tids sjukdom i cancer. Inför begravningen den 4 april har familjen valt att publicera en dödsannons i Dagens Nyheter. Där citerar de en av brödernas mest älskade låtar, För kärlekens skull. Solen går upp så oskuldsfull och lyser på oss för kärlekens skull, lyder textraden. Kenneth Gärdestads fru, Kiki Gärdestad, säger att låten innehåller mycket hopp. I dödsannonsen uppmanas även de sörjande att tänka på stiftelsen Ted Gärdestads Minnesfond som ska ha legat Kenneth Gärdestad varmt om hjärtat. Stiftelsen delar varje år ut ett stipendium för att uppmärksamma, uppmuntra och stödja unga oetablerade sångare och låtskrivare inom vis och populärmusik. Kenneth Gärdestad fick diagnosen lymfom år 2003 men berättade först om sjukdomen år 2016.